får inte åka hem med mig. There you go, man! In with your arm, in with your arm! Keep going, man, it's deep! Dive with your hips on him! Dive with your hips on him, man! Don't get tired! Han är mättad förut. Ja, men jag gör det. Det är uppenbart. Threat the talk to close guard down! Han blev degraderad. There you go, Dan! Yes! Fan vad bra! Vart är Wenger som coachar alltså? Gandalf! Sälja henne bort oss. Ja, du bör se ropa på honom och se att han kallar kärn. Gandalf! Bra knäll! Yes. Alexis Thomasin, Hylke Västerås! Lägg dig inte på sidan, Kalle. Kalle, lägg dig inte på sidan. 2 minuter. Tänk garden, Kalle. Tänk garden. Lägg dig på sidan. Tänk garden. Oh. På plats, nät. Kliv ur där. Uppåt, upp. Står vi och åker nu? Kalle, kontrollera lite med kroppen. Kontrollera med kroppen. Yep. Kom igen nu, Jocke! Ordentligt! Det är bra, ta det lugnt där. Bra, Kalle! Poäng, Jocke! Poäng, Jocke! Ställ upp, Kalle! Kontrollera och passera. Kom och koppla dig. Behåll andra högt. Kontrollera. Fortsätt. Kontrollera, lägg press. Stanna inte. Lossa knät. Andra upp, in vänstra arm under hand. Lossa knät. Kalle, direkt. Andra hucken. Position. Där ja. Bra, fortsätt där. Ta det lugnt. Ligg kvar. Håll pressen. Armarna på insidan, Tom. Armarna på insidan. Dra loss benet. Där ja. Kontroll. Kontroll. Jobba upp vänster. Här har du poängen. Alexis Thomasin. Du diska. Längre ner. Längre ner, Jocke. Längre ner. Balansen. Nu. Där ja. Kom lugnt. Där har du poängen. Nu bara håll position. Attack. Fortsätt, Kalle. Attack. Rulla med. Flytande. Ladda nu. Ligg flytande. Ja, det är bra. Runt, Kalle. Där. Det är lugnt, 3 minuter. Jocke? Koppla knäna! Nu ja! Kör nu! Stanna inte! Bredare med knäna, Tommo! Såja! Bredare med knäna, Tommo! Små armar! Flower, Jocke! Flower! Inte ramla!
Sep nu, Kalle! Det är lugnt! Sparka in dem! Sparka in dem igen! Sparka in dem igen! Sparka in dem! Det är bra! Där, kom igen! Släpp hans vidare och jobba runt om ett direkt! Felly! Upp nu! Upp! Akta, kom upp! Nej, ja! Alltså, på! Nu gick på, Kalle! Upp i huvudet! Daja. Jag tar hans krav också. En minut, Kalle. Du måste jobba på hans balans. Koppla, Kalle. Han sitter på stadig. Jag tar ett ben. Ja. Spider. Ja. Koka in nu. Två minuter, Jocke. Ja, vi har nog stryk efter oss där. Ta det lugnt, Jocke! Han har matchen. Mm.